night throughs on the highway, black skies closing in. We just couldn't find the silence. I don't know where to begin. Your face reviewed the mirror, my hands on the separate wheels, 80 miles an hour. Who can help us now? Jag skriver mycket musik just nu och är igång och jobbar på ett album. Jag har släppt 3 månader sedan släppte jag en ny musikvideo som heter New Beginning. Fråga mig inte vad det är för musikstil, men det är väl lite experimentalt, det är lite pop, det är lite rock, det är lite... Det är svårt att säga riktigt vad det är. Men jag hoppas att ni kommer tycka om min musik i alla fall. Det är i alla fall, den här plattan kommer bli mörk. Jag har en mörk berättelse, känns som. Men temat är väl liksom från mörker till ljus. Kan inte bara se hård ut, det måste ju se ut som en så här popkille också. Håll inte på att ta på mig här. Det här är historien om Martin Brisholm. Martin var tidigare sångare, gitarrist och låtskrivare i bandet Midnight Heads. Han grundade bandet 2010 tillsammans med Kimmy Hjärtberg som spelar bas. Drömmen var att stå på de stora scenerna och erövra världen. Midnight Heads. Hur började det? Jag har älskat rock'n'roll sedan jag var 10 år gammal. Alltid älskat musik. Alltid drömt om att få hålla en gitarr och sjunga och stå på en stor scen. Och när jag var runt 19-20 år och gick på gymnasiet så det gick inte så bra i skolan. Jag hade svårt att koncentrera mig. Sen träffade jag några kompisar och vi delade den där drömmen om att stå på en stor scen. Så vi bestämde oss för att starta ett band. Men vi hade inga pengar till instrument och trummisen, vi hade inte råd med nya trummor, så trummisen fick slå på resväskor, kommer jag ihåg. Och jag hade skaffat en gitarr till slut, men jag hade bara 2 strängar på. Men ni hade ju även klädstilen. Full mondering, coolast i Hallsberg. Ja, vi stack ut ganska så mycket med tanke på att vi hade kavajer, långa, som gick ända ner hit, alltså långt ner. Vi hade friller som gick ner till pannan. Sen hade vi skor med sån här tjock sula och sen gick vi genom Hallsberg. Och första låten som ni spelade in gjorde ni faktiskt en video på också. Det var en cover som vi spelade in, den heter Boogie Bop Dame. Walk down the street, keep on the feet, slapping the fingers, shake out the feet. Crazy hot mama ain't got no name. Everybody calls to the boogie bop dame. See you jamming in a whole place. Ain't it funny? Efter skivkontrakt, video och debutalbum blev efterfrågan mycket stor och Midnight Heads turnerade flitigt. Turnerade ni mycket? Men som i Sverige och utomlands? När det började komma igång så var det ju Folkets parker och det var pubbar och raggarklubbar, MC-klubbar. Och sen när det började gå ännu bättre och vi började få mer kontakter så började vi få utlandsspelningar. Och då blev det Warszawa, Polen, Berlin, Tyskland. Vi var i England, vi var i Frankrike, Norge bland annat. Så det var en fin ruljans. Det var ett äventyr. Det var roligt. Vi hade en karriär helt enkelt. Vi levde på det här. Man hade ju precis som man kunde betala hyran. Så att man var inte bara wow. Och sista spelningen,
var ju på Rockabilly Cruisers i Kumla. Och hur gick det då? Det var en riktigt rolig spelning. Det var en fantastisk spelning. Folk sjöng mina låtar som jag hade skrivit. En av våra bättre spelningar, och det kändes, det var sista spelningen liksom. Man visste att nu är det slutet på det här. See those guitars playing, can hear those tunes up on the holler. Put an echoing dust bar, swing around with a crazy beat. Gonna rock and roll, gonna get drunk tonight. Bum, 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 all scream like When the world has ended. Martin har länge brottats med psykisk ohälsa och haft svårt att hitta sin plats i arbetslivet. Han har provat både det ena och det andra. Men det är trots allt musiken som funkar. Så de senaste åren har Martin skrivit ny musik och spelat in material till ett kommande album. My world is bleeding. Everything try to drag me down. Now the time Och vad hände sen? Efter det så... Jag vet inte, alltså redan de 2 sista åren med Midnight Heads så började jag känna mig utbränd. Jag började känna mig så trött på musiken. Så jag la gitarren på hyllan i 4 år. Det var en tuff tid. Jag prövade på olika saker och studera och pröva lite småjobb och sånt där. Men kände att jag kom aldrig in i samhället riktigt ordentligt. Och Martin, du har berättat att du har lidit av psykisk ohälsa. det är någonting som jag har levt med sedan jag var liten. Och lever med än idag. Det är någonting... Det blir extra jobbigt när du har en musikkarriär som måste ha ruljans hela tiden. Ibland kan man ha liksom 3 spelningar på en helg och du känner det som skit. Du känner ångest, du har depression, du känner bara nej, jag vill inte göra det här. Men du måste ju göra det liksom. Det kan bli tufft. Och då har du självmedicinerat? Jag har både självmedicinerat mig och tagit eller druckit mycket alkohol. Kombinerat de båda också. För det kändes liksom... Det kändes bättre liksom. Man kände sig så som man vill känna sig. Jag orkade med spelningarna och så fortsatte det så där. Och sen beroendet växer ju mer och mer och mer. Och man får betala ett högt pris i slutändan. Någon gång måste du ju kliva av liksom. En dag så funkar ju inte drogerna längre. Toleransen är så pass högt. Och ja, man måste sluta med det helt enkelt. Så. Men idag har du tagit ur det? Idag har jag tagit mig ur det. Och jag känner mig väldigt taggad och laddad inför mitt nya projekt som jag gör. Musikstilen är inte riktigt rockabilly och sånt med, utan det är väl mer rock, pop, grej, country. Jag vet inte riktigt vad det är för musikstil. Jag är inte riktigt överens om det här med mig själv. Men det kapitlet som kommer nu, den musiken jag gör nu, det är en mörk berättelse som jag har skrivit nu. Det är ett mörkt kapitel, men temat är i alla fall från ljus. Eller ja, från mörker till ljus. Helt enkelt. Men skriver du någon musik nu då? Jag skriver massa musik nu. Jag har skrivit ett flertal låtar nu som kommer att släppas. Jag kommer göra en hel del spelningar. Så vad tänker du om framtiden då? Jag är väldigt optimistisk om framtiden. Det är liksom få upp musikkarriären igen. Skriva så mycket låtar jag kan. Göra spelningar. Ja, och sen hoppas man att så många människor som möjligt kommer att tycka om det man har gjort. Jag tror det blir jättebra.
Take me down and let me die. I want to lie, I want to fly away from you. I'm gonna lie, lie, lie. I'm gonna die, die, die. I'm gonna lie. I'm gonna lie, lie, lie. Ja, Martin har skrivit några riktigt bra låtar som vi håller på att spela in här nu. Och det är kul att jag får vara med och producera det här. Ja, det känns som att det är något bra på gång. Och vi får hoppas att det går bra när vi väl släpper låtarna här framöver. Under 2022 släpps det nya materialet. Producerat av Nils Mikaelsson med layout av Mikael Haidu. I feel so blue 'cause I hate the way you treat me. So sick and tired of you. I'm running away. Take me down and let me die. I want to lie, I want to fly away from you. I'm gonna lie, lie, lie. I'm gonna die, die, die. I'm gonna lie. I'm gonna lie, lie, lie. I'm gonna die, die, die. I'm gonna lie. New Beginning markerar starten på en ny musikkarriär. Att något bättre ska komma efter den mörka tiden. Martin lämnar Teddyboy och rockabilly-stilen och skriver nu gränslös musik för mycket större sammanhang. Men kommer du någonsin spela rockabilly igen? Klart tankarna finns och den musiken, Teddyboy rock'n'rollen speciellt, ligger mig väldigt nära om hjärtat. Väldigt nära, så klart tankarna finns och det här suget kommer upp ibland. Men nu är det fokus på det här i alla fall och man får se vad som händer i framtiden. I'm gonna lie, lie, lie. I'm gonna die, die, die. I'm gonna lie. I'm gonna lie,